Nästa. Grafen visar i är lika med f av x. Använd grafen och bestäm f av 0. Det betyder vi letar efter y. Så i a där. F av 0. Alltså x är 0. Det måste vara den punkten, den här punkten. Det måste vara 1,5. B är f av minus 1. Så x är lika med negativ 1. Så vi tittar på det här x. Så går vi. Det måste vara IR 3. C. Är det sant att f av 2 är mindre än 1? Så x är 2 här. Den där. Och y på den är mindre än 1. Så svaret är ja. D. Lös ekvationen f av x är lika med 1. Alltså y är 1. Y är 1. Så det måste vara den där punkten. Y är 1. Det borde vara 0, om det här är 0,5. Och 0,6. X är 0,6. Ungefär. I. Lös olikheten. F av x är mindre än 1,5. Så vi ska titta på 1,5, den punkten. Och mindre än det. Så det går så. Så det betyder från där ditåt. Så har vi x är större än 0.